Djursholms golfklubb är som en familj med barn och vuxna. Och vi gynnas av två golfbanor. En något kortare över 9 hål som du hinner runt på under 2 timmar. Och den banan är idealisk när du börjar spela eller märker att du inte står lika långt längre. Artonhålsbanan är till för mästerskapen. Redan 1932 avgjordes SM här. Grinerna är sådda med krypfel. Vi har låtit göra en film om klubbens 85-åriga historia. Den finns på hemsidan. När jag började spela golf för 70 år sedan fick jag lära mig att titta på bollen och att hålla huvudet stilla. Det händer fortfarande att jag glömmer bort det där. Spelet är oändligt. Välkommen!